Hej, det här är den andra videon som handlar om andelar och förändringar och även potenser för matte 1. Och vi ska prata om promille och ppm. Och jag kommer strax berätta vad promille och ppm är för någonting. Men först tänker jag prata lite grann om procent. Procent är nämligen fiffigt som vi upptäckte kanske då för att beskriva förändringar och andelar. Men det här är egentligen bara användbart när vi har lagom stora förändringar eller lagom stora andelar. Om någonting blir 5 gånger så stort, så säger vi till exempel att det blir 5 gånger så stort. Inte att det ökar med 400% för det mesta. Om det blir 30 gånger så stort, så säger vi det. Inte att det ökar med 2900%. Samma sak om vi har väldigt små förändringar eller små andelar. Istället för att säga 0,003% så kan vi använda någonting annat. Och då är saker som promille och ppm användbara. När det är väldigt små andelar. Då kan vi använda. Promille betyder nämligen tusendel. Det är alltså 10 gånger mindre än 1%. Och ppm betyder miljondel. En förkortning för parts per million. Och det är alltså pyttelite. Det är en, vad blir det, 10 000del av 1%. En tusendels promille eller en 10 000dels%. De använder man för att beskriva väldigt små andelar. Och det här är framförallt kanske användbart inom kemi. När man kollar på kemikalier och halter och sånt där. Ibland använder man promille inom ekonomi också, men inte så mycket på andra ställen kanske. Så, vi ska testa och kolla in det här med ett par exempel så ska jag sammanfatta sen hur det funkar. Så, vi behöver lära oss och förstå liksom kunna i ryggraden egentligen att promille betyder tusendel och ppm betyder miljondel. Det är 2 stycken begrepp som du bör känna till och bör kunna hantera. Vi tar ett exempel med Arnold, stor kille, han har varit guvernör i Kalifornien. Vi ser att han har 5,2 liter blod i kroppen, det är lite mer än vad vanliga människor har, men den är ganska stor också. Och sen så säger vi att han har en alkoholhalt på 2,1 promille. Och då har vi ett konstigt tecken här. Promille, det är det här tecknet, det är som procenttecknet men med en nolla extra. Och så ska vi räkna ut hur mycket alkohol har han i blodet. Och 2,1 promille, det är jättemycket. Har man så mycket alkohol i blodet är man förmodligen död. I alla fall ganska nära. Okej, okay. Så ska vi räkna ut hur mycket alkohol har Arnold i blodet. Då ska vi alltså räkna ut 2,1 promille av 5,2 liter. Och det här är väldigt likt sånt som vi har räknat på förut. För här har vi en andel och här är vi liksom det vi ska räkna andelen av. Kan vi komma ihåg det här då? Det här sitter förhoppningsvis också i ryggraden. Jag vill att det ska göra det. Andelen gånger det hela ger oss delen. Så vi har, liksom, Arnold har 5,2 liter blod. Av det så är det 2,1 promille som är alkohol. Och då kan vi räkna ut hur stor delen med alkohol är i hans blod. Vi vet andelen, det är 2,1 promille. Och om du inte kommer ihåg det här tecknet så kan du få en ny chans här. 2,1 konstigt tecken betyder 2,1 promille. Och det är samma sak som 2,1 tusendelar. Det kan vi skriva i decimalform så här. Saker blir mycket lättare att räkna på om vi har med decimalform. Okej, då har vi andelen. Trevligt. Det hela, det är känt. Han har 5,2 liter blod. Och delen är okänd. Vi kan kalla den för D. Då kan vi sätta upp en ekvation från det här. Vi vet att andelen är det här. Vi vet att det hela är det här. Och sen har vi en väldigt snäll ekvation. För variabeln står redan ensam på ena sidan. Då kan vi räkna ut och det blir... Då blir delen 0,01092 liter. Så 0 hela liter alkohol, det är väl skönt det. 0 deciliter alkohol. 1 centiliter och lite mer. Där tänker jag avrunda till ungefär 1,1 centiliter. Så är det lite lättare att läsa det. Ibland är det rimligt att avrunda. I det här fallet så är det förmodligen inte så exakt mätt det här 2,1 promille. Då känns det fånigt att svara med massa gällande siffror. Så är det bättre att avrunda i så fall. Då kan vi sätta en lämplig enhet också. 1,1 centiliter alkohol har Arnold i blodet. Då kan vi svara det. Sådär. Det här kan vara lite tänkvärt faktiskt. 1,1 centiliter, det är inte så mycket. Det är inte ens en matsked. Och Arnold är en stor kille. Med knappt en matsked ren alkohol i blodet så är Arnold i princip död. Värt att fundera på. Men vi tar ett annat exempel. Sluta med moralkakorna. Här har vi istället för... Och förresten, det här kanske inte låter som kemi, men det här är kemi. Det här är liksom
gifter och föroreningar och olika ämnen som blandas. Och då är det inte så ovanligt att man pratar om promille. Här kommer ett annat exempel med gifter och föroreningar och sånt. Bensen, nämligen. Ett av de mest cancerogena ämnena vi har omkring oss. Och i det här exemplet så har vi 1 liter förorenat vatten som innehåller 2 milligram bensen. Och så ska vi ta reda på halten bensen angiven ppm. Då behöver vi komma ihåg 2 saker. Det ena är att ppm betyder miljondel. Och det andra är att vi har det här förhållandet mellan andel, det hela och delen. Ska vi kolla närmare på det här. Andelen vet vi inte. Vi vill ta reda på den. Vi kan kalla den för G, för gifthalt. Vet vi den så kan vi försöka uttrycka den i miljondelar. För då har vi liksom, vet vi många ppm andelen här. Det hela, vi har 1 liter vatten. Det är liksom det vi utgår ifrån. Och en liten del av det, 2 milligram, är bensen. Ska vi räkna på det här så märker vi att vi har olika enheter här. Och då blir det jätteknepigt att räkna på den här andelen. Så jag kommer göra om vattnet där, 1 liter vatten till 1 kilo vatten. Just för vatten så är 1 liter lika mycket som 1 kilo i princip. Och det är ganska trevligt. Jag tänker dessutom göra om det här till 1000 gram för att göra det lite lättare att jämföra med den här delen bensen. 2 milligram, det är samma sak som 0,002 gram. Så här, inga tiondelar, inga hundradelar, men 2000-delars gram. Så kan vi jämföra de här två nu, för nu har de samma enhet och det är trevligt. Då kan vi sätta upp en ekvation från det här. Gifthalten gånger 1000 gram ska bli 0,002 gram. Vad är gifthalten då? Ja, den är 0,000002 eller vad det här nu blir. Och när vi stirrat på det där ett tag så funderar vi på hur många miljondelar är det här egentligen? Och antingen ber du din räknare att spotta ur sig det här i grundpotensform eller så. Det kan vara ganska fiffigt. Eller så tar du gånger 1 miljon kanske för att få reda på hur många miljondelar det är. Eller så gör som jag. Du kollar närmare på det så börjar du räkna här. Inga tiondelar, inga hundradelar, inga tusendelar. Inga tiotusendelar, inga hundratusendelar. Men 2 miljondelar. Så du vet att det här är 2 miljondelar. Trevligt. Så kan vi svara det. Vattnet innehöll 2 ppm bensen. Och det här är en farlig mängd. Jag tror att Naturskyddsföreningen eller någonting säger att 1 ppm är okej, men inte mer än så. Om vi försöker sammanfatta. Små andelar är bekvämt att beskriva i promille eller ppm. Det kan man se ibland. Används för det mesta inom kemi eller sånt. Promille betyder tusendel. Ppm betyder miljondel. Promille har den här symbolen. Och som tidigare, när du ska räkna med andelar, skriv om det till decimalform. Kanske kan du använda bråkform istället, det är inte så dumt. Men decimalform eller bråkform är klart lättaste. Så, det är promille och ppm. Lycka till!